Så, idag ska vi prata om den här. Dörrklockan. Ja, det första ni ser nu är ju den fula vita kabel som går från dörrklockan. Den kabeln är ditsatt för att jag inte hittar den gamla dragningen. Vi har ju kablar som går in i väggen bakom ringklockan och tar vägen någonstans. Men i någon renovering, någon gång genom tiderna så har den här kabeln klipps och jag har ingen aning om det. Så jag fick dra en egen kabel på sidan om på utsidan för att få den ikopplad. Jag tänker inte gå in på detaljer hur jag kopplar in den, utan det är egentligen bara gjord till ringklockan. Kommer en kabel tillbaka och den går till input 1. Sen har du ström. Jag tar den 60-12 volt, alltså flera olika grejer. Så den här kan gå på batteri. Jag valde att köra en batterieliminator för att inte behöva byta batterier. Och sen temperaturer kan du köpa till också. Jag använder två, en inomhus, en utomhus. Så jag får även temperaturen inne och ute i hall och på framsidan. Så, vad kan du då göra med den här klockan? Ja, det uppenbara enklaste är att den ska ju plinga på när man trycker på knappen. Så det är ju nummer ett. I det här fallet så finns det lite olika alternativ. Jag har ju Sonos hemma hos mig. Så jag har satt upp så att jag kan spela ljud på Sonosen från min hemautomation. Och skriptet ser ut så här. Och när du sedan väl har kopplat in din Fibaro Universal Controller och dörrknapp och lärt upp den i Home Center 2, då har du något som ser ut ungefär så här. Du har dina två output-portar som du har skruvanslutning på den. Du har dörrklockan som sitter på in 1 och sen sitter på in 2 har jag satt en annan knapp. Sen har jag fyra temp-sensorer men använder bara två av det utsida och i hallen. Sen är det inget mer. Jag har inte gjort något mer coolt på avancerat, utan det jag gjort sen är att använt den här videogrinsfunktionen i Home Center 2. Fördelen med videogrinsfunktionen är när du får en påplinning och pushmeddelande att någon är vid videogrinnen. Då kan du klicka på den pushen och komma direkt till kameran och se live-bilden direkt via Home Center 2. Men det är inte alls nödvändigt. Men du konfigurerar egentligen bara upp vilken kamera du vill titta på den här videogrinden. Samt vilka strömbrytare som är dörrklockan då, som får det att plinga på. Och sen så vilken on-off-knapp som on-off kontakt som öppnar och stänger grinden. Du är rätt begränsad med den funktionaliteten, du kan inte göra så mycket mer. Utan då måste du gå in och göra scener. Här är Lua-skript, jag tänker snabbt bara berätta att den här Lua-scenen gör egentligen en sak. Eller just nu är den bortkommenterad för jag använder videogrinsfunktionen. Men den pushar ett meddelande till hela familjen, alla familjens olika mobiltelefoner. Men att den gör inte det mellan klockan 23 och 7 på kvällen, eller 7 på morgonen såklart. Mellan 23 på kvällen och 7 på morgonen så skickar den ingen push så att man ska sova i fred. Men du kan ju såklart göra andra saker dygnet runt. Jag har lite olika saker som händer här. Här trycker jag på en knapp. Det här är en virtual button och det är egentligen min ljudfil som spelas upp i min Sonos. Jag kommer strax berätta om det. Sen kommer jag även skicka ett foto precis när man plingar på till mobilerna, till e-postadresserna som är registrerade på kontorna. Så man kan gå in i efterhand och titta på vem som verkligen plingar på om du sitter upptagen. Behöver inte titta live. Startar även scen 29 här och det är min scen som egentligen visuellt berättar att det plingar på med blinkar lite lampor. Och sen så gör jag en liten cooldown så att man inte kan klicka mer än var 15 sekund. Och tittar vi då på scen 29 som jag triggar som sätter på ljus så händer det en massa saker här. Kort och gott, jag har RGB-list och lampor. On off alltså och RGB. Jag tittar först vad färgen på lampan är för jag börjar. Jag sparar den. Jag tar även och tittar på hur lampan lyser eller släckt. Jag startar scenen och kommer ihåg det till efter det är klart. Och sen byter jag lite färger och blinkar lite lampor. Och det ser ut så här i ungarnas rum. Lamporna blinkar och berättar då att det är någon vid dörren. Och såklart då får jag även en push till mobilen. Och sen när det är klart så kommer jag ställa tillbaka lampan som det var. Och RGB-listningen kommer blinka rött när
Det plingar på dörren, så man ser det även när man sitter vid kontoret eller i sängen där jag har en RGB-list. Och den virtuella knappen som jag skapat som skickar ljudet. Man vill ju ha en pling-plong-ljud såklart när man har en dörrklocka. Och det har jag löst med ett Sonos API. Det här ligger på en Raspberry Pi som jag har hemma. Den här kan kontrollera hela min Sonos-anläggning, spela ljud, ändra volym och spela. Du kan kort och gott göra allt du vill med Sonos och spela upp vad du vill i alla rum. Så den gör ett smidigt API där du kan skriva en URL och så gör han det du säger och sätter volymen. Och det är precis där de här virtuella knapparna gör. Jag har ett gäng olika ljud här man kan välja på. Som ringsignal eller som notifiering av vad som helst. Bara fantasin sätter gränserna. Och funktionen är så att jag gör ett HTTP-anrop till min Raspberry Pi som har ett fast IP-nummer. Sen anropar jag adressen kitchen clip doorbell 7.mp3 volym 70. Så det här berättar egentligen att jag har en doorbell 7 mp3-fil på min Raspberry Pi och att jag vill att jag spelar upp den här i mitt rum som heter kitchen på 70% volym. Och det vi ser här är mitt ljud för brevlådan, så när jag får brev så kommer den säga you got mail i högtalaren innan, så jag vet när posten kommer inomhus, och så såklart får jag push. Men det finns en helt klipp om det om ni tittar på min kanal. Och sen har jag lite alternativa signaler som man kan ha och spela upp när man vill. Antingen från skript eller från appen när du vill bråka lite hemma. Och den här Sonos, har du själv Sonos eller vill köpa Sonos, så finns det här på GitHub. Node Sonos HTTP API om du vill kontrollera Sonos via enkla restanrop eller via då din Home Center 2 på olika event. Jag har ju den här signalen. Och det är en vanlig pling-plong-signal. Men sedan kan du även ha ljud som det här. Eller det här. Eller varför inte det här? Alltså, eller gör random så att du har en signal varje gång. Följande att du kan byta ljud hur mycket du vill. Du kan ha vad som helst. Du kan spela in din egen ljudstrudelutt om du vill. Jätteintressant är ju också att veta när någon plingar på. Kanske när du sitter i soffan, är ute i trädgården eller när du är hos grannen. Och då har du ju faktiskt så att du får en push till din mobil. Så att jag har ju kopplat in den på Fibaro Home Center 2, så jag får en push till min telefon via videogate-funktionen, så att den pushar mig egentligen så att jag kan öppna en grind också. Så den pushar. Så det betyder att jag, sambon och alla barn får en push till mobilen när det plingar på. Så att alla vet och hör när det plingar på. Har du kopplat upp dörrklockan själv redan kanske och har gjort någon rolig feature på det? Kommentera nedan. Berätta vad du gjort för någonting. Jag är jättenyfiken på hur din hemautomation ser ut. Och har du andra idéer på hur man kan använda en universal sensor från Fibaro eller något annat märke? Eller andra roliga lösningar på vad du kan göra i ditt hem som är uppkopplat. Kommentera nedan. Jag är jättenyfiken. Och ge tumme upp om du tycker om klippet. Och prenumerera gärna på kanalen så du inte missar mina framtida klipp. Jag har några på gång. Dels om min andra anläggning i sommarstugan som jag tänkte berätta mer om. Så hoppas vi syns. Ciao! Projektet förutom att koppla in en och den här nitodsugarna fastnade så den blippar på nedervåningen. Vilket fall som helst, har du idéer? Har du gjort en egen? Har du? Och nu är gräsklipp. Gräsklippan. Sluta blippa.